Hej och välkommen till Veports Garage. Idag ska vi titta efter vad som är fel på den här handtaget till bagageluckan. För det här är ju nämligen en elbaklucka och det är ju den här manuella knappen på den. Så det är ju den gamla, det är ju en 08 då, så att den har inte den här lilla klickfunktionen. Utan det är ett vanligt mekaniskt handtag. Men den här ska ju öppna, när du klickar på den så ska den ju fälla upp i öppet läge och stänga gör den. Och det går att öppna inifrån bilen, men det fungerar inte på den här spärren. Så jag tänkte att vi skulle ta öppna den här och kika hur det ser ut inuti till att börja med. Så får vi se om det går att laga. Och vi kan börja med att ta bort den här lilla pluggen här för som håller låset. Eller låskåpan är låset håller den inte i. Har vi en Torx 25 här på utsidan och likadant på den andra sidan och så även inne i handtaget här. Så två stycken Torx 25 här inne också. Då kan vi börja med att ta bort den här hårda plasten här. Och på sidan här då så drar man den rakt ner för att få den att släppa ur klipsen. Så kan man vika ut den här då så att den släpper och så sitter den även där då. Den verkar inte ha suttit fast alls nästan. Så det är likadant på den här sidan. Så där. Och på övre delen här då ska vi dra rakt mot sig. Så. Så är det dags att ta bort den här då. Den är samma, den drar vi bara rakt ner. Oj. Nu släpper jag kontaktstycket till den där och även till. Och även släppa på den där. Så. Men vi provar att ta bort hela handtaget så får vi se hur det ser ut. Så måste vi släppa på handtaget här då. Då har vi två spärrar som håller vajern där. Så där ska vi se om vi släpper på vajern här då från låsningen i handtaget. Så vi skjuter upp vajerhållaren. Och så drar vi vajern åt sidan här. Så skjuter den bara utåt när man har lyft den då så den kommer ur sin lilla uggla där. Så vi har två stycken tior här i ytterkant. Jag släpper på dem. Ska jag inte tappa den här ner i insidan av. Sen till på den här sidan då. Sådär. De där såg ju mindre fräsch ut. Så två muttrar till här. Och då kan vi peta lös handtaget här. Ta bort reggskylten också. Jag kan inte se någonting, alltså någonting som är uppenbart fel. Så jag misstänker att det är den här brytaren då, som är trasig. Det brukar vara väldigt mycket ärg i bak på de här i och med att de är så pass utsatta och sådär, men jag tror vi byter ut den här till en ny helt enkelt. Det måste vara där det är något fel i själva brytaren. Den har lagt av. Vi provar att byta ut den till ny. Så där kan vi börja med att flytta över LED-modulerna till den nya. För det vill vi såklart ha på bilen. Och det är ju bara en Torx 20 som håller de här två stycken. Så där. Man lyfter ut den. De här är ju alldeles nyligen ditsatt. Så det har jag tagit bort den där redan. Så, den här var ju lite fräschare också. Kan vi ta och rengöra lite runt här där. Det sitter ju som en, det sitter en tätning runt hela den här då. Så den vill vi såklart ska ha så bra kontakt som möjligt och täta så bra som möjligt. Annars har man ju problem i framtiden. Och då använder jag bara lite APC från Purist. Det här är den med violdoft. Den luktar väldigt gott. Och kanske lite overkill. Vi drar lite IPA runt här också. Så där kan vi knuffa tillbaka handtaget. Eller sätta dit det nya handtaget helt enkelt.
Och så sätter vi tillbaka muttrarna här då, som håller fast den. Jag kan sätta tillbaka vajern här. Då är det bra om man drar lite grann i handtaget. Sådär. Och så skjuter vi in den. Sådär. Och såklart kontaktstycket. Sådär. Ska vi se om den här funkar då? Vad gött, det gör den. Sådär, då kan vi montera tillbaka panelerna på insidan. Så ska vi pricka in klipsen här då. Det är ju de här piggarna då som låser. Som ska in i motsvarande på bagageluckan. Ska den här tillbaka. Och det är liknande klips där. Passa in dem mot hålet. Sådär, och så tillbaka med inre handtaget här då. Sådär, det sista, sätta tillbaka reggskylten. Om ni undrar vad det här är så är det ju plexiklick, väldigt stilren, liten skylthållare som också säljer på Viaparts. Ja men sådär, då funkar det igen. Och ja, både handtaget, LED-modulerna, skylthållaren och den snygga vingen, den köper ni såklart på viaparts.se. Tack för att titta, ha en bra dag.